Okej, en liten fråga. Salta kex från normal. Kex, salta. Vad i hela friden gör man dem som fiskar för? Då tror man ju att det smakar fisk. Svara, snälla. Ja, de här kexen som Linda har är ju ett väldigt tydligt exempel på någonting som är vilseledande och som lätt blir missförstånd kring. Och jag vet inte riktigt hur förpackningen ser ut, men liksom framgår det inte att det är fisksmak, då borde ju kexen absolut inte se ut som fiskar. Är det däremot en fisksmak, ja men då är det helt okej. Men som det verkar på henne, då är det vanliga salta kex. Och så ser de ut som fiskar, men de smakar inte fisk. Riktigt vilseledande och missvisande från tillverkaren. Så jag kontaktar den här Linda och så ser om jag ska hjälpa henne att reklamera. För då behöver vi också ha tillverkaren och kartongen och lite batchnummer och bäst före datum och sånt där. Och också ifrågasätta hur de faktiskt har tänkt när de har gjort, om det nu är naturella kex som ser ut som liksom fiskar, som är någonting som många kanske inte äter eller som till och med vegetarianer försöker hålla sig undan också. Så att det är väldigt konstigt att göra en produkt på det här sättet. Så jag kontaktar henne.